Hej och välkomna till Sundhult. Idag är det så dags att vi ska pressa höet och köra in det i ladan så att våra ponnier och solskensfarmarnas krigor har något att äta i vinter. Ja, nu blommar slottegubbarna. Här har vi den som slog min lie. Det är han i mitten. Och sen var det två stycken som räfsade jämte. Det är de två små blommorna. Det är precis rätt tid att köra hö nu. Här har vi. Har inte räfsekvinnorna slagit ut den. Men snart så. När vi har slagit gräset, som vi kunde se i en annan video, då får man ta och sprida ut gräset med hjälp av en vändare. Och vi har då en rotorvändare som man sprider ut det. Sen så behöver det ju torka. Det är ju hö som vi tar och inte ensilage. Och med hö så behöver det vara riktigt torrt. Och det blir det med hjälp av solen och vinden. Och när man har spridit ut det en gång så brukar man få vända det ett par gånger till. För att det ska bli riktigt torrt. Och när höet är lagom torrt, då är det dags att lägga upp det i strängar. Så att man kan plocka upp det med pressen. Och det gör vi med en sidvändare. Sen beror det lite på hur tjockt gräset är, hur många gånger man behöver köra fram och tillbaka med sidvändaren innan det blir lagom tjocka strängar. När det är dags att pressa höet, då har vi som tradition i Sundhult att då samlas vi både släkt och grannar och hjälps åt. För många av oss så är det liksom ingen sommar om man inte får köra hö. Så då gör det inte så mycket om vissa moment som andra gör automatiskt om vi gör det för hand, för vi tycker det är trevligt. Här står nu Ingrid i lasset och tar emot balarna och lägger dem till rätta så att vi får plats med mycket i vagnen innan vi behöver köra in i ladan. Det är inte så dumt heller om det är en eller ett par personer som kan räfsa upp lite. På åken det som man missar med pressen. Vi har alltså en löspress. Och fördelen med det är att höet inte behöver vara riktigt lika torrt som när du hårdpressar det. För det kan torka även i ladan. Balarna blir också lite lättare. Och det är bra när man har både barn och vuxna som ska hantera dem. Och det är ju himla trevligt att få åka hölass på sommaren. Då har vi lastat av allt hö här inne i ladan.
Vi lastar av höet för hand ifrån balavagnen. Och eftersom vi har ladan i marknivå där man kan köra in så behöver man inte kasta så högt. Vi har alltså ingen skulle ovanpå laggorn som det var förr i tiden. Men en skulltork det har vi. Det är den fläkten som ni hör i bakgrunden. Och då är det alltså en fläkt som drar in omgivande luft och sen så blåser den genom höet. Så det går en trumma här bakom och så blåser den luften in under höet. Och så ligger höet på pallar så att det kommer luft upp genom höet överallt. Och det gör vi alltså för att det ska torka lite extra. Och det gör också att höet måste inte vara riktigt jättetort när vi kör in det. Utan det allra sista kan torka här inne i ladan. Och för om det inte skulle vara torrt och om man inte blåser i det, då finns det risk att fuktigt hö självantänder. Så det, en lada kan alltså brinna ner om man kör in blött hö. Och det vill vi ju verkligen inte. Så nu låter vi skulltorken gå på dagarna, ett par dagar. Stänger av den på nätterna så att vi inte blåser in fuktig luft. Och sen så är det, får höet bara vänta på att bli uppätet i vinter. Så att nu så säger jag hej hej från Sundhult.